listen to the ground. Jesus. Jag måste skaffa mig ett par nya skor. Det här är för små. Så ska vi lägga tidningspapper i botten på dem också. Just nu så strålar kylan. Inte bara på min tomma hand, utan strålar in genom de fina SPD-pedalerna. Och upp i tårna. Nu känner inte jag mina tår. De finns inte alls. Det får vara nog för idag. Jag ska skaffa mig lite bättre kläder, sen åker jag ut imorgon när det är minus 15. Hej då! Jag har ju också ett par skridskor, kommer på. Så jag kan ju också köra om jag vill. Men jag har inga pjäxor. Det har varit mycket roligare att åka ut och köpa den här jätteblanka isen idag. Lämna det där åbäket. Ser ju bara på isen. Den är hur blank som helst. Men där borta i fjärran kommer någon och... Så här kunde jag öst idag, hur mycket jag hade velat. Om jag hade kunnat fixa ett par pjäxor. Men det är juletider och klapparna ska fixas. Då finns det inga pengar till ett par pjäxor. Men titta bara. Underbart va?